ingen fara. Va? Lägg dig. Lägg dig. Tänk om det var någon som var. Ja, det här är inte kul. Nej. Ja, ja, ja. Nej. Du ska patta med till vänster här lite höger. Ja, precis. Ja, hon var det. Det hade jag med igår när korna var över där. Han lyssnade inte på det. Men det var ju operation. Den står där, den skulle gå av. Ja. Ja. Det hände där då. Nu ska vi gå ner mellan dem. Så ska jag få först kring och sen. Stanna. Ska vi gå lite grann så vi får skriva? Ja, så du är varm.